Ekonomin går i cykler och det betyder att ekonomin går ibland uppåt och ibland går ekonomin neråt. Alltså ibland går ekonomin bättre, ibland går ekonomin sämre. Här har vi en kurva där vi har på ena axeln BNP och på andra axeln tid. De ekonomiska cyklerna brukar beräknas pågå under ungefär 4 till 7 år. Och när produktionen ökar i ett land, när företag investerar, när man börjar anställa människor, så då är vi på väg mot en högkonjunktur. Sedan dyker det alltid neråt efter en tid och det här beror på olika saker. Ibland kan det handla om överproduktion och att det finns för mycket varor eller för många tjänster på marknaden, vilket gör att priserna snabbt pressas ner och det leder till uppsägningar och att företag inte vågar investera. Företag lånar inte, människor vågar inte låna och så vidare. Och så dyker vi neråt då, först mot en recession när ekonomin går sämre på minus en kortare tid och i värsta fall kan vi dyka ner i en lågkonjunktur eller en ekonomisk depression då ekonomin går på minus under många år. När ekonomin är stark och när produktionen är på topp så då höjs räntorna för att minska låntagningen och minska konsumtionen just för att undvika överproduktion, vilket kan leda till en djup kris senare. När ett land ligger i recession, när ekonomin alltså blir svagare, produktionen minskar, så då sänks räntorna för att uppmuntra företag att ta lån, uppmuntra privatpersoner att ta lån och konsumera, köpa, bygga, investera och så vidare. På det här sättet hoppas man minska lågkonjunkturens varaktighet, alltså hur länge lågkonjunkturen pågår.